Hej på er, välkommen till denna video. Idag blir en speciell video till er. För jag tänkte, ni vill väl veta vad jag jobbar med. Så nu ska ni få ju veta det. Idag är jag på jobbet som sagt. Och jag ska och ta hand om de här väskorna. Jajamensan, nu ska ni få se då jag gör det. Först ska jag har lite musik också. Jag ska ta hand om de här väskorna. Som ska till hemtjänsten sen. Jajamän. Ska vi se hur det här kommer att gå då. Men jag pausar. Sen tar jag upp igen då jag ska rengöra väskorna. Så vi syns då. Hej på er. Nu sitter jag här alltså på jobbet. Och ska visa er vad jag gör. Som sagt var. Jag ska rengöra några väskor. Till hemtjänsten. Så då för det första ska man öppna resväskorna. Väskorna. Nähä, han har redan öppet. Så. Så där ja. Det här är alltså väskor från hemtjänsten. Och så tar vi denna. Det här är alltså diskmedel. Och det är alltså den första grejen man gör. Och sen efter vi har fika. Då blir det sprit. Men först tar vi diskmedel. Så här ja, så gör vi så här. Och så ska vi spruta. Så. Sen rengör jag väskorna så här. Jag måste dra upp den där. Enklare, svårare än så är det inte. Och ja, då jag är klar. Eller klar, då slänger jag bort den. Jajamän, då fortsätter vi. Vi måste ha hela väskan. Ska man se, det här blir något bättre att göra så här. Vi gör så här. Ja, här har du då väskan. Och papiren. Ja, här måste jag rengöra också. Och där är spriten och där är den där. Så ja, nu fortsätter vi med sista här då. Vi tar lite papper. Så ja, och så sprutar vi. Och rengör. Svårare än så där är det inte. Och då är jag klar, då har jag de här väskorna på denna vagn. Sen tar jag spriten alltså efter fikat. Så det är så där jag jobbar. Så vill ni se mer av såna här videos som jag gör på jobbet. Ibland kan jag göra andra grejer också. Men vill ni se mera så tryck tummen upp. Och prenumerera inte, gör gärna det. Tryck på din klockan så får ni notiser där jag går live eller lägger upp en video. Så syns vi sen. Kan bli vilken video som helst, man vet aldrig. Men jag tänkte bara göra en liten sån här spontan video vad jag gör på jobbet. Så, stay tuned, ta hand om varandra, det behövs i det här. I de här dagarna. Hoj hoj!